Så, nu är jag på jobbet här på Stadsteatern på Dansens hus. Ska spela Shakespeare in Love om exakt 2 timmar. Ser bra ut? Bra, då åker vi ner till teatern. Tja. Jag är Alexander Karim. Jag har 3 barn och en fru. Jag är skådespelare. Under hela 80-talet, så vi var ju de enda svarta människorna i hela stan. Vi flyttade till Sverige 75. Det var ju krig i Uganda, eller det var ett inbördeskrig nästan. Vår familj var inte direkt hotad, så vi flydde inte till Sverige. Men däremot så var det ju som det alltid är med diktaturer, att det vänder ju. Den som är liksom kompis idag är fiende imorgon. Det var jag, min mamma, min syster och mina 2 bröder. Och med oss flyttade även min moster och hennes dotter. Min mamma har skaffat en väldigt, väldigt fin lägenhet för att hon ville att vi skulle växa upp i ett bra område. Så det var ju en helt vit klass och helt vit skola. Alltså det var ju väldigt vitt. Liksom. Fondé och AFD liksom, som bodde där borta. Att växa upp i det, då är du mer exotifierad än någonting annat. Det är inte att folk går runt och sig-heilar, utan det är mer att folk kommer fram till stan och vill känna på ditt hår. Får jag känna på ditt hår? Vad mysigt det är. Alltså det är ju verkligen, och det är ju jobbigt såklart. Men inte på samma sätt som nynazister, alltså det här direkta hatet. Vi hade ju en sån här zebra-grej på golvet hemma hos oss. Som alla vi barn bara, snälla mamma, snälla ta bort den där. Alltså, våra vänner kommer hit, det ligger en jävla... Du vet, så, man ville gömma att man var liksom från Uganda. Att man så här, snälla, vi vill bara vara som alla andra. Kan vi inte köpa någon Ikea, så här, ryamatta eller någonting? Kan vi inte bara göra det som de gör? Varför ska vi äta den här afrikanska maten för? Kan vi inte käka så här köttbullar eller någonting när jag har kompisar här? Så att vi inte behöver se ut som att vi precis har klivit av båten. Jag tränade kampsport hela livet och då tränar man på Söder. Och på Söder, det var ju där alla, liksom, det var ju där den riktiga arbetarklassen bodde. Och det var där liksom, invandrarfamiljerna, när de kom till Helsingborg, så blev det där de hamnade liksom. Så då lärde man ju känna folk från överallt, liksom, från hela världen. Plötsligt så fick man hänga med folk som förstod vad det innebar att ha en annan kultur. När jag hade min studentfest sen, när jag var 19, och mamma sa, vad ska vi laga? Jag bara, jag vill ha det största berget med chapati och så din currygryta och så hela köret, och så kom liksom hela gänget, så satt vi där och käkade med händerna och grejer. Att man har en stolthet i det. Och den där insikten av att du har dubbelt, inte hälften, var viktig och avgörande. 16 år senare så hade jag arbetat upp mod att fråga chansen. Träffade min fru när jag var 14. Och min fru Malin och jag jobbar med de som jag vill ha nära. Och det är därför jag ofta, om jag ska vara borta någonstans på en plats dit jag inte kan pendla, eller varifrån jag inte kan pendla, då tar jag med mig barnen och familjen. För min fru jobbar med datorn bara, så att hon kan vara vart som helst. Naturligtvis är hela min familj jätteviktig för mig, men jag kan inte ge mina barn språket. Jag kan inte Luganda och jag kan inte Swahili. Mitt modersmål var engelska, vi pratade engelska hemma. Men det jag kan ge dem, det är en inställning. Det handlar om att sätta väldigt tydliga regler för vad som är och inte är okej. Och ändå låta dem leva i frihet under ett väldigt tydligt tak av vad som är och inte är okej. Det här är dröm. Drömmar i barn, sysslolösa hjärnor, avlade och förspillda fantasier, tunna som luften. Sa ni verkligen sådär? Då tänkte jag att jag skulle dela med mig om någonting som jag håller väldigt varmt om hjärtat, och det är min mammas chili. Som hon lagade till oss. Inte när jag var så liten, för den här är väldigt, väldigt, väldigt stark. Men efterhand som man blev lite äldre så gjorde hon det här. Så, olivolja, inget man vill snåla med. Flingsalt, lite svartpeppar för gott mått.
Hemlig ingrediens. Lime. Här, kamrater, har ni alltså en chili-pasta alla Karim. Mitt absolut bästa råd till nyanlända föräldrar för deras barns skull är att ge dem språket och att ge sig själva språket. Därför att de kommer ge sig ut i en värld där det finns enorma motsättningar, där folk kommer och möter dem med allt det bagage av fördomar som folk möter dem med. Alla fördomar som man har mot folk som har andra färger. Men har man språket så har man det yttersta vapnet i den kampen mot att bli utsatt för alla de fördomar som folk redan har med sig. Det är viktigt, eller det är av yttersta vikt att kunna beskriva vem man är på ett nyanserat sätt. Så språket, absolut.